Kan du bara plappa grunden av dem med en facepalm? Hold them on. En må bøyne kjøtt. Mike, den väck! Ja, spinn. Ja? En må bøyne kjøtt då skal det för honom. Åh ja. Du är så benchen vid Mike. Get rich! Det är gott. Ja, den bara bite fram. Boomer! Kom in nu! Kom in nu! Mike, du sa bite fram. That's all, Mike. Here, go, man. Woo! You just got screwed. That was awesome. He could. Oh, the dodge. Okay. But need. Oh yeah. Nu har jag inte mod så jag kunde inte flow. Ja, det så okej. Här är då. Oh, Pipe bomb here. Pipe bomb. Throwing a pipe bomb. Jag är inte så där, Mike. Jag är inte så där. Kommer hon att. Var? Secured, Mike. Okay. Go to health you. Again, you earn a spec. Du kan inte gänga det. Ah. Yes. Nej. Han var. Benjish. Hurry. Switch. Oh shit! You got which level? Switch Jack, yeah? Jack in your witch. Let me. Show dan een plafond neer. Mike! Oh, ik klaar het daar. Steddle. Je steddle te Jag bit. har en trä. Jag har ju flyer där man. Är en bitch bun. Vad kunde teamet visa det för nack? Jag hade den där. Hade det stått bort där. Det är klart för presentation i Brester. Ah, you sit there. There's gas in the safe room. Holy shit, Mike! Oh, ik kommer. You kommer bara in där. Is it? I need every one of you inside now. Ska bara Yes. ställa den in You. här. Oh, Så skulle vi ett chippa. Oj, ja. Släppa Köpa. Oh, nice. Ett check. Gegger. Vad det? Jag ska träffa. Gas inside. Hej, det är Benjen. Det där så här. Vänta att förhorna. Här. Nice, man kan se in där. Fan, du måste säga bitch nu. Take that, you mealy mouth bastard. Yay, high five! Jag hade drivit en 4 utslag. Today they were awesome, Mike. Det skrek. Oj, gärle 6900. Akkurat en tjej, eller? Det kan man ju säga. Bueno, jag trappar en witch. Jag ser det 9 så. Oh, ja. Ja, det är på 6. Nej, tjej faktiskt. Vi ser every. Tack. Tack. Är det nu? Du rann väck som en pussy, Mike. Det gör det. Det är mest mjuka. Jag första skådet efter. Tagga något. Eller tagga ammo här. Everybody got a can? Bueno, I got mine. Getting back to the boat ain't gonna be as easy as getting Ah, here. sniper is gott just direkt. Så. Jag touchar bara en rover. Tack till första aid då. Got some Oh, chest healer. battle. Hela Oops, det chills, och passes. kan det bättre spassla ut chocken. Spas. Jag vet inte, det lukar Mike. Det är bara som some framtiga. reason to go into one. But now Jag you're going vet, to Spas är all ni kraftigare. sorts of cool shit. This one time, We ain't got time for this, Ellis. okay. Ja, eller så chaft. Holy shit. Det där är Åh, nej. så low flow, ja. Shit, it's really coming down. I told you these storms come up quick. Jag chill ganking nu skulle vi. Gank och jocken här. Det är det väl. Nu ska vi nya. Det var någon spassla. Nej, jag fick omgått just det. Skaffa hem den där. Helvete, du ska träna nu, hör du?
Nej, dat is goed zo. Is je nu al, hè? Ja, dat is een YouTube. Kan du maar, ik had maar. Ah nee. Fijn te leren. Kijk, kan du maar. Je hoort die gott kan jag säga. Okej. Well, är du under attor? Shit, är du under attor? Mike, är du under akta mig då? Det kom attor i TikTok. Oh, det är gott. Ja, det kommer ligga av YouTube. Jag har till flänna som har spas. Hey, Cash, du. Får här ute. Ik hoor een witch. Wat is dat? Han kan hem stukje opbijten. Wat is er in, butter? Buttholes? Oh. Ik zie de charger open. Jag har ju Is het Jans? det. Är faktiskt ut. Is je op naar hornen? Maar ik weg. Oké, nu zien we het Welkom naar heim. Dat was van de ring test over dit stuk. Hey, let's go. Hoi ja nou. Ik ben hier. Hey, är det? Ja, man ser den där resan. Hur just det? Det är alltid något. Man sitter nere. Det är något. Holy shit, tror du han var kär? Jag ser inte, jag åkte igång. Ja. Blockerar den. Jag visste igen. Mike, han bär. Aha! Mike, kika där ut. Nej, fuck, jag blev zombie out. Shit. Ah, fudge. Vi ska gå in för en witch. Vi finner den. Kanske en in här. Ja, det är schon in här. Men inte långt bort. Ja, man hör det. Och nu är han som med grejen. Yeah! Han är bara inte här. Han ser just med. Det är ganska slowly. Ja, Nu är det en chans. det är chans att vi vinner rich där. Säkert. Chans att kaffe den där mig. Tja, vad är poängen? Okej, vet du vad det är? Ända då. Vad är det? Tiden här. Jag kan höra vind. Här gör det. Det var som jag hörde. Weapons, hade jag. Nej, mål. Han blir Michael. Zombie bastard. Nej, what you got? Du får inte ass.